Hejsan, Christian Hedlund heter jag. Jobbar normalt som röstskådespelare, men nu ska jag slösa med din tid och du ska få se introt innan du får se mig. Nostalgin is real. Det där är ju ett av de kanske bästa spelintrona. Ninja Turtles. Shredder's Revenge. Shredder's Revenge. Jag går igång både som Turtles-nörd och röstskådespelare. Hejsan, välkommen till livestreamen. Om du kollar live eller om du kollar efterhand så är du ju välkommen också. Jag ska trycka på start så vi... Let's kick some shell! Kommer in i menyn. Jag vill kolla lite ljudnivåer för att jag är lite osäker på feedbacken från mig själv här. Eller på ljudet. Sänka lite, hörs det bra nu? Hörs jag bra? Annars får chatten säga till. Hoppas du mår bra. Som sagt, Christian Hedlund heter jag. Har du snubblat in på det här och inte vet vem fan jag är, så har jag inte jättemycket bra förklaringar till det, mer än att jag är starkt kopplad till den här personen. Personen, den här kotten. Den kotten är jag lite kopplad till genom mitt yrke. That's about vad jag hinner med innan vi måste sätta igång, för det här är helt otroligt. Doten, välkommen till streamen. Är det så att du har sett mitt dravel förut och vill stötta det, så finns det länkar i beskrivningen bland annat till Patreon. Tack så jättemycket mina Patreons. Amelie som sitter i chatten bland annat är en av mina Patreons som hjälper mig att hålla på med det här. Och ni har varit tålmodiga, speciellt nu när jag håller på och flyttar. Men idag, eller igår, så släpptes det här spelet. Och har du sett, varit på kanalen förut, har jag gjort Turtles-videos förut med Nintendo-versionen av Turtles, Super Nintendo, och det finns ju hur mycket som helst. Men det här är ett nytt spel som är som en uppföljare till Turtles in Time, gamla Super Nintendo-spelet. Låter bra, vad härligt. Och det här är ju liksom gjort som om, tänk om Super Nintendo var lite starkare. Den maskinen, och Mega Driven hade inte heller klarat av det här då. Men idag så gör den det. Eller maskinerna det. Och det här spelet finns på Xbox Game Pass som jag har. Så jag spelar på Xbox One X och streamar till dig. Och jag hoppas inte den där min nuna är alldeles för mycket i vägen. Men jag tror faktiskt jag drar upp mig själv uppe i hörnet här. För jag tror att det finns lite mätare och sånt där som kan vara kul att se. Annars får chatten säga till. Jag sneglar upp till chatten då, för den är där uppe. Det här är också en sak som jag ska ändra sen när jag skaffar nytt kontor och göra det här smidigare. Men vi kommer dit. Så jag tänkte hoppa in i storyläget direkt, för att jag har inte spelat någonting. Så... Shoot! Okej! Gnarly! Och jag gjorde ju en audition en gång för Turtles. Preskriberat nu. Det är säkert 3 år sedan, 4 år sedan. Innan pandemin måste det ha varit, för nyaste Turtles-serien. Och gjorde audition för Donatello. När jag gick in i studion så insåg jag direkt att jag kommer inte att få den här, för vi hade så olika röster och jag kunde inte låta som originalkaraktären. Sådär. Det var surt. Men jag har varit med i Turtles 2012-versionen. Sista säsongen så korsas serien med Usagi Yojimbo, The Samurai Rabbit. Någonting som hände i serietidningen också. Och jag gjorde svenska rösten till Usagi Yojimbo i den. Otroligt roligt. Vi hoppar in, okej! Vi kör på vanligt läge. Okej, how to play. Jag har gjort det här, sånt här har jag gjort förut. Superattacken, den där kan man bra ha.
Dive Attack. Du, det här. Jag har gjort, som sagt, jag har spelat Beat 'em Ups och Turtles förut. Select your hero. De här är de man kan börja med, och, eller välja från början. Det är Leonardo, Michelangelo, Raphael, Donatello. Min favorit som jag kommer att ta. April O'Neil. Så jävla roligt att hon är spelbar. Och Splinter. Jag kommer inte att spoila vilken den sista är. Har du läst det minsta om det här så vet du. Du kan spela dessutom 6 pers samtidigt. Nu har inte jag 6 vänner som är så intresserade av att umgås så mycket med mig. Men det går att spela 6 personer samtidigt, vilket är fantastiskt. Men jag tänker spela själv, och jag tänker spela med... Han är inte så snabb, Donatello. April är snabb, men hon är inte så stark. Ja, det är en blandning. Jag måste ju ta Donatello. Kan ju. Alternativt Mike. Chatten får välja. Vem tar jag? Donatello eller Michelangelo? Det är de det står mellan. Donnie eller Mikey? För jag älskar Mikeys springstil i det här. De har liksom gett sköldpaddorna olika sätt att röra. För, chatten ger ingen respons överhuvudtaget. Det är ingen som vill. Det är ingen som vill påverka den här resultatet negativt. Don. Okej, Doten, tack. Då kör vi Don. Don. Well, what are we waiting for? Jag vet inte. Storytime. Hey, what's on the news? Försöker röstskådespela allting. Good evening, New York, and welcome back to Vernon's View. Vernon, kom jag ihåg. Where the view is always crystal clear. On today's show, a gift for me as a thanks for... Ah, what's going on? Where's the gift receipt? Live footage. Live foots. Shut me up. We interrupt this program to give you chaos. The Statue of Liberty. Getting a makeup and it's gonna look better than ever. Keep it locked here on Bebop's beat. You see her to be... Han inte slösa. What the shell? We gotta get to channel 6. Då klart vi måste. Job breaking news. Åh! Jag har inte ens 6 vänner som vill umgås med mig som är... Nej, det behöver... Det är för nära sanningen, Fluffy. Välkommen till streamen. Okej. Jag älskar det här redan. Har jag inte en tant som gör att han spelar Game Boy? Jäklar, okej, finish level without arm harmed, och visst det. Och nu är min super redo också, men jag har alldeles för lite fin det här för att använda supern, eller? Jag måste nästan prova. Okej, jag provar den på er, era jävlar. Väldigt. Det känns verkligen som ett, alltså ett modernt 16-bitars spel. Det hade ju grafiskt sett hade det aldrig gått på vare sig Mega Drive eller Super Nintendo. Men alltså nästan. Jag har en sån här HDMI till SCART converter. Oj, vad många ni var. Nu blir det. En SCART-converter, så är det nästan så jag vill koppla in den här Xboxen i min tjock-tv och få se hur det skulle se ut då. Okej, favorit-turtle i chatten. Vilken? Donatello var min favorit. Aj. Jag hoppas det finns en pizza bakom den där dörren.
Nej. Aj, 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 det här går ju bra. Svårt. Alltså det är... De är många och starka. Så. Jag börjar fokusera här och med. Och pizza! Visst att det skulle ju komma en pizza liksom. Men det handlar bara om att... Aj, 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 vad farlig du var. Och jag råkar trycka på Y. Va? Va? Frozen meat! Frysdisken! Och sådana där... Du vet man hade en butik i närheten av den finns inte kvar där jag bodde. Och man vet att en butik inte har det fräschaste utbudet när frysrätterna har gått ut. Då vet man att det är illa. Känns som att det var mat ifrån den butiken. Ja, men alltså det här är ju helt fantastiskt. Hur ser det ut? Hur är det att titta på? Känner du nostalgi? Doten gillade Leonardo. Ja. Kan gå den här och slå på idag? Nej, okej. Okej, den gick att slå så. Alltså, katana wielders. Den får du. Aj, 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 aj. De där är farliga. Aj, aj. Ta den här då. Okej, det är mycket sound samples. Åh, jag hade velat kasta honom in i skärmen. Klassisk Super Nintendo. En feature som inte var med i Mega Drive-versionen. Go! Jag har spelat bägge två. Åh då, aj, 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 aj. Ja, men den där kommer ju lägligt. Aj, aj, aj. Okej, okay. Är det så ni vill ha det? Oh, jag lev... Okej! Okay. Oh, han slet av sig skjortan. Bebop i skjortan. Aj, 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 aj. Okej. Aj, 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 aj. Och det är svårt att ta sig ur där när man instängde hörnet. Nu då. Åh, nej. Nu tänker jag bara på Turtles 1 när man står ovanför och försöker slå honom från... Fast det är Rocksteady. Nej, det är Rocksteady du slår där uppifrån med Donatello. Kom igen då. Aj, åh, svår att hoppa över. Aj, aj, aj. Wow, det är jobbigt. Just a minute. Okej, nu då. Värt. Wow. Kom igen. My sound hurts. Way to go. Alltså sex, ja verkligen Fluffy. Sex stycken på den här skärmen samtidigt. Skulle bara älska hoppstiltan. Banga! Okej, okay. Det här spelet är ju magiskt. Nej. You snow, you lose, Titles. Alltid det där. You snow, you lose, Titles. Älskar. Älskar det. Special request on... Oh! Jag hann inte läsa vad det stod. Han du som tittar? Okej. Okay. Turtle Lair. Kan man gå hem alltså?
achievements. Okej, okay, okej. Okay. Fitness journal. Jag älskar de här små kawaii-versionerna utav... Kan man undra om man kan välja... Nej, man kan inte välja gubben nu. Okej, okay, det var första banan. Vad är det här? Special request. Collect all classic headlines from Burn. Vad händer till? Find all my classic headlines, you creeps. Okej, okay, okej. Okay, det är ett uppdrag. Då är med. Och då är det bana 2, episode 2. Big Apple, 3 a.m. Tänker jag bara. Ja, det här får jag dra fram på måndag. Vi har inte 6 handkontroller tyvärr. Tror inte det. Alltså, grafiken är ju helt... Goodbye, Turtles. Goodbye, Turtles. Jag älskar Dans röst. Det låter som en blandning. Alltså, oh yes, jag gjorde det! Kasta in honom i skärmen. East Avenue, det måste ju vara en... Det känns som att det skulle kunna vara en liten nod till Kevin Eastman. Eastman som ju... Oh, okej, okay, den där skulle jag kanske ha tagit. Det var en powerpizza. Okej, okay, ja, den skulle jag ha tagit tidigare. Ajajaj, jävlar. Musiken är ju också helt otrolig. Kolla. Jag tror att man kan landa upp slag. Ska jag testa? Alla. Aj. Vad är det på TV? Rocksteady. Aj. Jag tar med mig den. Den kanske kan användas sen. Ajajaj, de där är jobbiga. Den där måste vi ta. Så. Nej, den hjälpte ingenting. Men den gör den här. Åh, de där. Gillade de i serien, i serietidningen. Ajajajaj, och pizza till mig. Jag kan tänka mig i alla fall 4 stycken att det här är superbt roligt. Ah, ja, okej, jag tror jag kunde tackla bilen på något sätt. Låg han och solade på? Vad fan gjorde han? Låg han och vek ut sig? Fotfnask! Det är ditt nya smeknamn. Ja, kinkshamar inte. Han bara... Men just han... Oh, hjälp! Älskar animationen. Ajajaj, det lilla mähä. Okej, okay, den där röda jäveln är jobbig. Så. Bilmäck! Bygger det bort! Nej, Mullemäck! Jag kan inget. Och den ska vi ha, tack. Och den där också, tack. Ajajaj, vad han viftade. Alltså animationerna och... Oh, ja. Och vad heter det? Själva...
Designen på dem, alla 90-tals Turtles, är ju helt enormt fantastisk. Och vad är det här för något? Och extra ninja bak, hej? Okej, det finns lite andra... Sådär, jag måste bli bättre på att använda dem. Det finns ju så mycket moves i här, så att det... Så, just de här uppåtsparkarna och grejer måste jag bli bättre på att använda. Den och den. Oh! Hör då! Hör då! Say your friend! Just det, Sonic Mania-kompositören, ja. Exakt! Ja, oh, why? Åh, nej, åh! Oh. Åh, oh, krånglig den här jäveln. Åh, oh, hur kom du dit på? Smidiga lilla kräk. Åh, oh. Nej! Aj, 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 aj. My horns! My horns! Way to go! Så här snygga var inte spelen på den här tiden, på den tiden. Det är ju upphottat. Det är ju verkligen som att om Super Nintendo hade segat var starkare. Så att det är ju en de maskinerna på 90-talet hade aldrig, inte ens arkadmaskinerna, klarat av det här. Vare sig när det kommer till grafiken eller röstsamplingarna eller någonting. Jag rekommenderar verkligen att gå och titta på den Turtles-videon jag har på kanalen. Det är bara söka på Hedlund och Turtles så hittar du det. För att det, då ser man på riktigt att nej, det är inte samma. Och det, ja, men det här är ju guld! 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 Toidos. Toidos. Jag skulle vilja testa en annan. Vad händer om jag går tillbaka? Ja. Select your hero. Okej, jag kan. Frågan är om jag kan hoppa tillbaka då. För då skulle jag vilja prova Mikey. Mondo Notion, dude! Dude! Ja, jag får fortsätta med Mikey. Grymt, det där. För det hade ju aldrig, det gick ju inte förr. Alltså då fick du byta turtle när du dog. Men det här. Okej. Mikey. Mutants over Broadway. Så 90-tal. Wow. Mikeys uppspark är en snurr. I love it. Undrar vad hans specialare är. Det måste ju, han måste, jag vill se hans, wow. Med nunchucksen. Okej, den liknade helt enkelt Donatellos. Wow. Woo.
Åh, vilken luring! Not cool, dude! Alltså, om så här. Vi säger att Seth Rogens nästa planerade Turtles-film faktiskt lyckas göra någonting bra. Och att den att man väljer, den är så pass liksom bra att de väljer att dubba den, att den liksom så åldersmässigt, då måste jag ha Turtles roll. Med min track record så kommer jag bli Mikey. Aj! Aj, aj, aj! Och du, de var inte snälla de här. Flytta på dem eller mig. Det här var rätt läge. Aj. Får man ingen pizza på det här stället eller? Men en bil i ansiktet får man. Där är pizza! Fuck my life! De har inte ens i när! Wow! Ah, där satt den. Bummer, man! Alltså, det går inte annat att älska! Men det här ska man ju ha ett par vänner som är lika dumma inuti huvudet som du själv. Och så du vet, barnfritt och kunna sitta en kväll och bara jollra och njuta. Aj. Den är väldigt effektiv den här uppåtsparken här. Aj. Är det då? Uppladdad och klar? Title. Turtle Tenderizer. We're gonna stop you, wimps. Whoa. Kan jag sparka på den? Ja, det kunde jag. Alltså, okej. Jag kan inte göra... Kanske... Så kan jag, okej. Whoa. Undrar om man kan ladda upp. Ja, det går det. Men aua. Det där var inte bra. Alltså, man får ju en träff där varje gång. Man måste sitta. Där fick jag i alla fall en. Nej, den ska man inte. Man kan inte stå och ladda upp länge. Aj. Supersvårt. Speciellt när du är enda måltavlan. Wow. De har ju liksom inte ens förlorat hälften och jag bara manglas just nu. Ja, där. Ett liv kvar. Double bubble, man! Aj, jag kan inte vinna på det där sättet. Aj, inte det där heller. Supersvårt. Det är bara det att jag vet inte hur jag hittar inte mönstret i er egentligen. Inte det att jag... Ja, det tog sin tid. Monfrère? Outstanding, Monfrère! Okej, det här spelet är ju fenomenalt. Destroy the Turtles! Hur lät Krang på den här? Han var, i amerikanska original så var det väldigt mer... Men jag kommer inte ihåg hur han lät på svenska.
Jag får kolla det, för att jag har ju... Jag vet inte om han är med i den här, men jag ska ju vid något tillfälle kika på den hela. På VHSen, på den första, den med Håkan Mohede, Kenneth Mildorf och Nina Gunke. Den är inte superbra, den här dubben. Men kanske att vi kan få reda på hur Krang lät i alla fall. Nu ska vi se om jag... Jag ska bara kolla Leo. Nej, jag måste testa April. This is April O'Neil, recording live. Det är klart du gör. Mutants over Broadway. Vadå, var det samma bana igen? Det var jag som tog fel. Ja, det var det. Där är trean. Fyran har jag slåkat till. Såg lite ut som Taka och Razor det där, men de var ju aldrig med i tecknade. Jo, i en serie jag hade. April! Supersnabb, verkligen. Okej, okay, jag gillar henne. Nej, det var kollegor. Okej, vad gör du för specialare, Rifle? Jag tar en kamera värd 10 000 och bara svänger runt den. Såklart! Like a pro! Okej, hennes speed gillar jag enormt mycket. Breaking news! Och jag gillar... Oj, vad bra hon är! Inget jävla kuttersmycke här, inte. Memory lane! Attila found! Ja, nej! Gud, vad roligt! Jag höll på att säga att det var en Battletoad, men det var de inte, va? Oh, nej, jag vill inte ramla ner här. Attila, kan du hjälpa istället för att bara stå där? Hallå? Nej? Inte det? Okej, okay, jag gillar April supermycket. Aj! Pilbågar, not so much. Och om Raph är i den här speeden, då kan jag nog förstå vad han har för... Aj! Vad han har för styrka i jämförelse med de andra. Men Donatello har range, om Raph har speed, så är det super... Wow! Hon är... Det är klart hon gillar pizza. Alla gillar pizza. Om du inte tycker om pizza, då kan vi aldrig bli kompisar. Det är så illa är det. Aj, aj, aj. Okej. Kom igen, April! Känns som ett sånt kärleksbrev till allting Turtles på 90-talet. Så här, som att någon verkligen har förstått vad vi som växte upp med Turtles vill ha av ett nytt spel. Och inte så här, hur lockar vi till oss massa... Nej, men det här är ett genombra spel. Och med sin design så blir det också... Alltså, jag kan visa det här för min unge hemma, för aj, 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 aj. Munke. Här ligger en skalbagg, så är det. Disgusting bug found. Ja. Nej, du hade den här sköld. Aj! Banana. The safety word is banana. Oh, okej. Okay.
final. Och den där tar vi gärna. Alltså, jag var och gjorde... Nu hör jag på att säga för mycket. Jag var och spelade in röstskådespelare häromdagen på engelska. Och att göra... det vore ju roligt att göra någonting sånt här på engelska. Nu vet jag att beroende... Eller, på grund av amerikanska fackregler och så vidare så är sannolikheten väldigt, väldigt liten. Men om det är ett spel som görs utanför USA så är sannolikheten mycket större att det skulle kunna... Vilka är de här? Jag känner igen båda två. Ground Chuck and Dirtbag. Ja, det här är mycket djupare i lore än vad jag faktiskt kan. Oh, wow, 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 wow! Okej, det känns som ett... Det här är ett sånt här spel, du måste nästan vara flera stycken. Kom då. Aj, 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 han kunde göra samma, ja. Aj, aj. Svårt, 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 svårt. Aj, aj, aj. Få råspö där borta. Kom igen, April. Ja, där fick jag honom i alla fall. Men det är en... Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Okej, undvik honom när han gör så här. Och så där. Man slår på det här huvudet då. Nej. Nu då? Nej, inte rakt in honom. Dadgummit! Dadgummit! Eller hur, Retro Moments? Solen skiner och sitter Christian inomhus och spelar tv-spel. Ja, det här är... Det här var rent guld. Det här var... Wow. Jag gillar det här. Nu måste jag ju prova typ Raph eller Leo. Ska jämföra deras stats i alla fall. Femman är det vi ska. Nu ska vi se speeden på April. Hon hade då trea i speed och stjärna där. Och det hade ju Donatello långsammast. Splinter hade däremot power och det hade inte hon. Så om hon hade den, vad har Raph? Okej, han är... Men han är starkare. Och Mikey var... Okej, han har också speed. Men han är starkare än April. Hon har mer range. De är... Ja, bra balans. Jaha, så Leonardo är liksom medelkaraktären då. Ja, verkligen snygg touch på den. Han har power, det är lite... Ja, men ska vi ta surkuken himself? Det där måste ha varit... Om jag väljer den, det måste ha varit Rob Paulsen som gjorde Raphael i 90-talsversionen. So what now, fearless leader? Det måste vara det! So what now, fearless leader? Han var Donatello i 2012-versionen utav Turtles, men det där måste vara... So what now, fearless leader? Well, what are we waiting for? Ingen aning. This is April O'Neil, reporting live. We must stop them. Turtles, let's get our shells and gear. Bra röst. Mondo Notion, dude. Mondo Notion, dude. Ja. So what now, fearless leader? Jag vill bara
ser han super. Och rulltrappan, alltså sån här grej hade ju aldrig funkat i bakgrunden på ett Super Nintendo, den här rulltrappan som åker där. För det är för mycket, det är för mycket animation liksom. Och hans uppåtattack gillar jag. Kolla, den. Med bort med sopa. Okej, nu är han superredo. Så bara hamna i en sits där det känns värt att ta den. Tåg! Det känns som att allting går att ha sönder i bakgrunden. Och han springstil! Nu! Nu tar vi det! Okej, det är en cleanser! Palette cleanser! Han går inte på spåret. Barn! Då blir det sådär. Tåget vinner alltid. Och sen såhär, TGI... Vad heter den? TGF heter den, va? I Turtles 2. Och det blir vi. Ja, den vill jag nämligen inte ha på mig. Och Mousers! De minns vi. Och hatar vi. Älskar hans animation. Fick någonting special här. Ja, ah, vi kör. Det känns fantastiskt bra att spela, måste jag säga. Vad händer här? Fångaren från Hamlet. Jag ser att det är någon som har skrivit någonting. Jag ska snart hoppa på det. Ajajaj. Okej. Jag brukar vara skeptisk till nya 2D-pixelgrafikspel, men jag måste säga att jag älskar grafiken och animationen här. Ja, det är helt... Som sagt, det finns på Game Pass, så... Oh, jävla stora mousers, de minns jag. Aj! Hey, quit it! Kan inte du bara... Du har ändå en yxa i handen, du kan inte... Nej. Gud, jag glömde kolla vad deras tont var för någonting. Vad är Raphs tont? Såklart! Åh, jävlar! Aj, den är svår den där att komma undan. Kom då. Jag står här uppladdad, väntar. Nej. Kom då! Nej. Han tänker stå där. Ajajaj, jag visste att den skulle komma, den där stora smällen. Det låter nästan som för att Rob Bolson gjorde ju som sagt Raphael. Ja, det låter extremt mycket. Om det inte är han, så har de ju hittat en sound-alike som är skrämmande. Rob Bolson är ju fortfarande aktiv, så någon i chatten kan googla det här och se vilka rösterna är. Så.
brush it off or you some. Den där lär behövas. Vi ska fightas mot det här aset. Om vi inte gör sådär. Men hans brorsa då? Hey, quit it! Som sagt. Ah. Hey, ouch! Racking, han var ju med, han är med i, är han första, oh hjälp, vad ska jag göra? Jaha, okej, okay. Så ska jag göra. Det är råttkungen och hans sätt att attackera är så himla 90-tal. Wow, nu blev han skogstokig. Upp. Wow. Aj, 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 den här var smått. Den där gick jag faktiskt. Okej. Oh, jäklar, han gjorde en... Vände med en round kick. Lilla aset. Aj, aj, aj. Ah. Oj, okej. Easy peasy. Och släng in den i bilden också, rap. Nej. This game featured voice acting from the original cast from 1987 series. Cam Clark, Barry Gordon, Rob Paulsen och Townsend Coleman reprising their roles. Tack för infon, Fluffy. Det är ju helt otroligt att de är tillbaka. Mwah! Det där. Sånt där. Sånt där. Är guld. Titles! Title! Show you later, geek! Nivå 6. Jag tänker faktiskt åka... Det känns som att det är... Jag har gått runt i ring här. Det behöver inte betyda att det är slut. Jag måste bara... Select your hero. Resten får du upptäcka själv. Let's get our shells and gear. Eller hur? Så kör vi första banan. Bara att jag bara var. Jaw breaking news. Undrar vad hans ton är. Det är väl det första jag måste kolla. Deep breath. Såklart. Okej, okay, och det laddar hans special. Det är ju... Oh, den där var inte illa. Okej, jag gillade den attacken. Så vad är hans specialare? Det måste vi testa. Oh, den var ju också rätt. Okej. Ja, då jag, när jag gör den, då får jag den där tillbaka supern. Eller då laddar den supern. Det är ju, hade jag vetat det tidigare, hade jag använt det oftare. Men vad händer om jag gör två gånger då? För det är ju en etta där bredvid. Nej, det händer ingenting. Men det kanske är någonting jag kan levla sen. Ha två supers liggande liksom. Allihopa med den, okej.
Här har vi den. Okej, okay, den har inte sån räckvidd den där. Den super, den kanske har lite mer höjd. Och det är ju användbart om man kör... Ja, men typ Don och... Eller Leo och Michael... Michelangelo blir ju super. Ja. Teenage Mutant Ninja Turtles. Shredder's Revenge. Mwa, chef's kiss för fasen. Chef's kiss. Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge släpptes digitalt igår, så det är ute nu. Fysiska utgåvan kommer lite senare. Det finns, för dig som har Game Pass på Xbox, så är det gratis att ladda ner. Men det finns där, så det är bara... Aj, det där. Om du skickar iväg din unge till farmor ikväll. Så visst, jag tar bort mig själv, du ska få se introt igen. Så kan du sitta och titta på det här. Eller spela det här. Gör det! Tack så mycket för att du kollade. Du ska få se outro en gång till. Eller intro en gång till. Rent guld. Tack så jättemycket för att du kollade på den här videon. Hoppas vi ses i en video framöver. Hej. Ja, just det. Jag kan ju se på det här. Jag var en duktig YouTuber och pekar på allting som är så här. Ja, du vet. Andra videor. Ska försöka lägga, om du ser det här efterhand, försöka lägga Turtles-videon här också så du kan se den. Och bara få en jämförelse direkt för, okej, Super Nintendo klarar inte det här. Och tack till mina Patreons som gör det möjligt för mig att hålla på med det här. Vad det nu är jag håller på med. Trevlig helg, för det är fredag.